Vi kan läsa i Bibeln, i det gamla testamentet, att Gud omvände sig. Så det finns kristna som säger det, att Gud kan ju inte synda, och det stämmer. Och Gud då omvände sig. Så att när Jesus och andra lärjungar talade om omvändelse, så betyder det inte att man ska sluta synda, menar de på då, utan att det är liksom, det menas att man enbart ska sluta vara otroende, att börja tro på Jesus. Det är vad vi människor ska göra, och det är då en äkta omvändelse enligt många falska kristna. Att man tror på Jesus, att han dog för oss, för våra synder på korset, och han gjorde allt jobb. Vi kan ligga i soffan, vi kan dricka en läsk, vi kan se på film, vi kan gå på bio, vi kan ligga i solstolen och gå ut och bada. Vi behöver inte göra någonting, för att Jesus gjorde allt. Vi kan leva som djävulen själv, menar många på, för att vi kan inte sluta synda, menar många på också. Vi kan inte sluta synda. Sanningen är att jag ska tala om till dig just nu vad omvändelse är för oss människor. Det är inte samma som med omvändelse som med Gud. Gud har ångrat saker, ja. Men han är allvetande. Han visste innan att han skulle ångra det. Hur konstigt det än kan låta, så är det så. För han vet allt. Han vet framtiden. Han vet allt. Men när det gäller oss människor, när det gäller omvändelse, som behövs, som krävs för att vi ska komma till himlen och få en personlig relation med Jesus, så betyder det att vi vänder oss bort ifrån orättfärdigheten, från synden, och börjar följa Jesus. Omvändelse betyder att vi slutar synda och att vi gör som Jesus säger. Många kristna säger det, att omvändelse betyder enbart sluta synda, sluta med orättfärdighet. Det trodde jag i början. Och till viss del är det rätt. Man måste sluta med orättfärdigheten. Men i en äkta, hel omvändelse, så betyder det även att man gör Jesus vilja. För övrigt, till exempel gör nattvarden då och då. Sprider ordet när man får möjlighet till folk. Etc. Man gör Jesus vilja, man ber och så vidare. Liksom man gör det Jesus har befallt en. Det är en omvändelse. Man har omvänt sig från sitt gamla liv till Jesus Kristus, Guds son. Och man följer nu honom och gör det han säger. Gör man det, då har man omvänt sig.